Då ska vi se. Jag ska undersöka om triangeln ABC är rätvinklig. Så jag sätter ut punkterna. Så jag börjar med punkten A. 3, 4. 3, 4. Den är där. Så A, den är 3, 4. Punkten B, minus 5, 0. Den är där. Så jag sätter B där. Minus 5, 0. Och C, den är minus 4. Minus 3, den hamnar där. C, minus 4, minus 3. Och så sammanbinder jag de här med linjer. Så där. Så, här har jag då en triangel. Och om nu den här är rätvinklig så verkar det vara som att den här vinkeln här är 90 grader. Okej, och det ser ut som det där är den längsta sidan. Men vi får se vad som händer. För jag behöver plocka ut hur långa de här sidorna är. Så jag börjar med AB med hjälp av avståndsformen. Det här är kvadratroten ur. Och så börjar med den här som punkten 2 och det där som punkten 1. Så då blir det 3 minus minus 5 i kvadrat plus 4 minus 0 i kvadrat. Så. Och vad blir det här då? Kvadratroten ur. Minus minus är plus. 3 plus 5 det är 8. 8 upphöjt till 2 plus 4 upphöjt till 2 som är 16. Så där. 8 upphöjt till 2 är 64. 64 plus 16 det är 80. Så där är kvadratroten ur 80 längdenheter. Sådär. Sen tar jag AC tror jag. Kvadratroten ur. Och så tar vi det som punkten 2 och det som punkten 1. Så då får jag 3 minus minus 4 i kvadrat. Plus 4 minus minus 3 i kvadrat. 3 minus minus är plus. Så det här blir 7 i kvadrat. Och 4 minus minus, det här blir också 7 i kvadrat. Kvadratroten nu. 7 i kvadrat är 49. 49 plus 49, det är 98. Och så kvadratroten ur längdenheter. Så det är för AC. Och så sen tar jag för BC då. BC är lika med kvadratroten. Och så låter jag det här var punkten 1 och det där var punkten 2. Så minus 4 minus minus 5 kvadrat plus. Och så sen minus 3 minus 0 i kvadrat. Så. Minus 4 minus minus. Minus minus är plus. Så minus 4 plus 5 det är 1. Så jag får 1 i kvadrat där. Plus minus 3 i kvadrat. Det blir ju då minus 3 kvadrat sådär. 1 i kvadrat det är 1 och minus 3 i kvadrat det är plus 9. Så det här är detsamma som kvadratroten ur 10 längdenheter. Sådär. Här har jag då längden på AB, AC och BC. Och det är så här att om triangeln är rätvinklig gäller Pythagoras den här a i kvadrat plus b i kvadrat är lika med c i kvadrat. Och nu är det så att a är antingen ab eller bc. Och B är antingen AB eller BC och C den är då den här längsta sidan som är AC. Så där, så att vi kör då så att jag skriver så här att AB är lika med A och så skriver jag BC är lika med B och AC är lika med C ger då. Då får jag a i kvadrat här då. Vi tittar på vänsterledet. Alltså a i kvadrat plus b i kvadrat. Det är då kvadratroten ur 80 i kvadrat. Plus b som är då bc.
Så att det blir då kvadratroten ur 10 i kvadrat. Kvadratroten ur upphöjt till 2 tar ut varandra. Så det här blir 80 plus 10. Så det här blir 90. Sådär. Högersidan då, högerled. Det är då C kvadrat. Alltså kvadratroten ur AC som är 98 kvadrat. Och det här, den och den tar ut varandra så att svaren blir 98 där. Så. Och då ser jag att vänsterledet inte blir högerledet. Så triangeln är inte rätvinklig. Så svar. Triangeln är inte rätvinklig. Så.